Men är det någonting som jag kan så är det fan med att ta upp såna knutar på armband och smycken och sånt. Vissa fick sin dåliga talang att kunna sjunga och sånt. Det här blev min. Hur som helst. Nu hade jag och Elin tänkt att vi oss till Ikea. För att vi ska handla lite saker där. Kamera kika Elin och jag. Mm. Min vita sån här gubbe har tappat doft eller vad man kan säga. Oj, jävla bra. Oj, vad bra. Så nu kan vi... Nu, jag har de här, jag öppnar de här. Va? Vad? Vilket ska jag ha? Den, melon. Jo. Jag öppnar man en sån här då? Jag tänkte vad man gjorde, kolla det står vad man ska göra. Vänta, va? Men nu gjorde du ju fel. Hur svårt ska det vara på den här f***ing Wonderbound? Mm! Kan man sätta sån här då? Ja. Okej, vänta. Nu åker vi. Var ska du den där, Elin? Jag tycker inte de är så sköna. Och lite stora. Sån här, menade jag. Sån här under min säng. Du får blått så mycket kläder där i. Ja, nu måste vi ta det. Jag tänker att det per är 300 kronor. Kan du fråga mamma? Ja, det får du göra. Ja. Jo. Nu är det mamma. Fick du pengar? Fick du köpa den här? Ja, du måste köpa rätt också. Skubb, skubb heter den. Ja, där är skubb. Vilken är det? Där är också skubb. Fast varför, nej, den där är dyrare. Varför, va? 100 gånger 58 centimeter. Du måste ju kolla det. Den här är det. Ja, den måste vi så. Är den sista, Elin? Kolla, jag tror det här är den. Elin, här är den. Här är den också. Ja. Fick du den? Jag hittade den. Inte jag, jag tog den där. Ja, det är samma. Kom nu. Är det samma som den? Ja. Nu vill jag ta dem som är längst. Ja, det är klart. Ska du ta två? Ja. Okej. Okay. Jag passar på den med huvudet. Elin, fast jag kom förbi här då. Det är så jävla smart ibland. Nej, inte den. Jag tycker den här var jättefin. Den ska vara perfekt. Nej. Nej, tack. Jaha, man får ingen lampa med. Man får bara den där, eller? Ingen lampa. Det är väl rätt. Fast den är mycket mer grå, den var lite mera. Se vad grå den är. Okej. Man vill inte stänga den här. Vilken lampa är rätt? E27. Den här lampan är rätt. Den kostar mer än lampan. Den här kostar mer än den. Det är en sån lampa här som kanske har jättebra ljus. Jag testar den. Den är av typ. Vad är det här? Oh! Ska du köpa den här? Fattar vad bra ljus. Nu är framme till Elins favoritavdelning, mattorna. 1 och 5, det är ingenting för dig det. Jag skulle vilja ha 2 stycken sådana. 2? Nej. Elin, lugn. En sån och en sån. Men, alltså, du, har du mätt ditt rum? Ja, men det var inte lika fluffig och fin. Åh gud, vad snurrar man blir när man kollar på mattan. Nej, jag vill inte ha någonting? Nej.
Jag måste ju på tavla i mitt rum. Jag är inte en tavla i mitt rum. Du vet där vid min hutch. Väggen där som det står mot. Eller ovanför min säng typ. Eller kolla, om jag har så här typ svarta detaljer, förstår du? Ja, och så har man svart sån här nattuslampa, den här. Och så tycker jag en grå, va? Ska jag ta en svart? Åh, så ska jag inte åka och handla så här. Det blir beslutsångest alltihop. Jag går inte svart lampa istället. Det är mycket snyggare. Kom, gå tillbaka. Ja, det är mycket snyggare. Det är fan kul att åka in i alla speglar. Nu är Elin hämtat den svarta istället och så tog vi en annan lampa och satte på. Och den funkade. Den är billigare. Nej, men den var inte lika fin. Alltså den var liksom för stor. Fattar du? Den har liksom marmor fast inte så mycket marmor. Men Ikea-märke här är mer absolut bra. Kolla, så Ikea-märke vill man inte ha. Den svarta finns inte ens. Det kanske är den här då. Nej, men det är den här då. Den kostar 149. Åh gud, Elin, du har inte gått på den. Det var lika snyggt då. Här är de mina. Här, sätt bak den där så här. Tror du den här då? Det är inte alla lampor som finns där. Jag åker hem. Nej, jag har varit pytteliten här. Har du bestämt det? Kom nu. Elins köp idag. Det blir stor shopping. Och dina lökar, eller vad du har. Nej, det är blommor. Är du nöjd, Elin? Ja. Ja, jag med. Mest var den. Nu har jag och Elin precis kommit hem och detta var det vi köpte. Det är från Ikea. Jag la en koppåse som låg i bilen för att vi åkte bara in allting för sig. Och detta från lager 157. Men alltså fräsch. Men jag kan visa lite bättre sen för klockan är 14:15 nu och jag och Elin kom på i bilen att shit, vi är inte till lunchen. Vad bra, jag är svinhungrig. Nu har jag tänkt visa vad vi köpte, jag och Elin. Hon har dock dragit iväg och handlat igen för att hon ska på tävling. Helen, hon skulle köpa något tävlingströ typ. Så hon är inte här just nu, men jag kan visa. Hon köpte ju så här två saker under sängen, men det är inte så intressant. Jag och Elin åkte till Ikea igen bara för att köpa matlådor. Och sen när Elin och jag går handla där, plockar på oss lite grejer. Och sen när vi står i kassan, jag bara, Elin, vi har glömt att köpa matlådor. Så att då fick jag gå tillbaka hela vägen som hade gått och hämta dessa matlådor. Jag måste alltid ha matlådor på så här vardagar när jag är i skola. Och fixa frukost i helgen innan, för annars så kommer inte jag tid till skolan. Så att det är livsviktigt för mig i livet. Så dessa plast att liksom bara ha själva toppingen på gröten på. Och dessa matlådor att ta gröten i, så kan man fixa gröten här i, värma den på morgonen så den är varm för att den ska stå i kylen. Och sen bara hälla på toppingen, för man vill inte ha toppingen varm, så här kvarg och sånt. Jättebra tips. Tre såna plus lock. Alltså locket kostade 15 kronor styck. Men det är så här värmetåligt antar jag. Matlådorna kostar 20. Jättevärt. Och dessa kostar 20 kronor. Sen så köpte jag en lampa. Det var det här som jag och Elin stod och krånglade med så himla länge. För att först skulle jag köpa en grå. Men sen kom på att jag ville ha lite svarta detaljer i mitt rum. Och kom på att jag har en svart spegel så att det är bra början. Så att, ja, köpte jag ett svart sån här. Eller det var typ marmor lite så här. Eller vad? Nej. Denna kostade 149 kronor och lampan kostade 69 kronor. Det är inte helt svart. Den är lite så här marmoraktig. Alltså lite så här vita sprickor i typ. Alltså om inte hade jag tänkt till tre gånger extra. Då hade jag åkt hem med bara den här och ingen lampa. Min mamma hatar såna här lampor som inte liksom hon har själv, men alltså jag dör för såna. Och antingen tänker jag att jag har det i fönstret på min fönsterbräda här, eller att jag har det på mitt nattduksbord. Jag vet inte riktigt vart det ska den. Galgar köpte jag även. Det behövs alltid för att jag går och tar min pappas galgar nu. Och en sån här, jag vet inte varför jag köpte det här, men jag fick bara feeling. På sommar har jag så här vatten eller citronvatten eller någon saft här i. Karaff heter det. Den här kostade 39 kronor som hittat. Gallarna kostade 69 kronor. Och Elins krukväxter kostade 29 kronor och sånt. Sen köpte jag två stycken sån här för 29 kronor styck. Typ så här att ha i mitt sminkbord eller någonting som man liksom kan ha ordning och reda för att det bara
kaos där inne. Eller typ att ha lite såhär ringar och smycken och sånt. Jättenöjd är jag. Det var det vi köpte på Ikea. Och sen lagen 157. Elin och jag skulle bara in och lämna på byxor där som Elin hade köpt för ett tag sedan. Utan kvitto, men det gick bra. Hon fick sätt till god och kvitto och äter. Och sen blev det att vi var kvar där i typ en halvtimme skulle jag tro. Och just den här. Jag bara, fan är det här? Det fanns ingenting. Ingenting på dam- eller herravdelningen. Men barnavdelningen hade så fruktansvärt fina kläder. Jag fattar inte vad som sker. Då köpte jag en tröja i 160. Storlek 160. Det var ett tag sedan jag gjorde det. Fett skön. Jag tänker typ såhär, skön. Oj, vilken dialekt. Jag tänker typ såhär, antingen nu i vår. Jätteperfekt läge. Eller så här, jag tänker när man sitter i stugan. Ni kanske inte fattar vad jag menar, men alltså när man sitter och grillar och så har man här för att det är kallt på sommaren. Denna för 250 kronor. Denna också på barnavdelningen. Allting kommer från barnavdelningen, så att, fråga inte. Storlek 160. Grön, alltså jag älskar grönt. Den här tröjan kostade 60 kronor. En likadan fast svart, också 60 kronor i storlek 160. Den här tröjan testade jag faktiskt inte ens för att jag bara högg den för att jag känner, alltså jag är så trött på att gå runt i affärer. Vi var inne på Ikea och lagen 57, men det var hur slut som helst. 60 kronor också. Storlek 160. Hoppas den här passar nu. Ribbad så här. Och sen en likadan fast i blå. Och sen den här hoodie i storlek XL. Den här köpte jag faktiskt på dam. I och för sig. Storlek XL kostade 150 kronor. Så det var shoppingen idag. Alltså, är helt slut. Jag ska testa att sätta med lampan nu. Jag vet inte om det är så snyggt här. Typ inte alls. Fast jo, typ om man var snygg. Så här då. Eller ska jag sitta här istället. Kanske den var nog snyggare här. Det var liksom lite så här konstigt. För det fanns ingen så här bra detalj till den. Vad ni menar. Nej, det var lite konstigt. Ja, men vilket snyggt ljus. Det känns som att jag verkligen jätteful när jag var tänd. Alltså, nej vänta, den var jätteful. Vänta, va? Åh, vad ful. Fan då. Var du ska ha min fula lampa som jag råkar köpa? Morsan on fire. Vad ska jag hjälpa med? Kom, gilla färgkombon. Ja. Yeah. Var ska jag ha lampan där eller ska jag ha den här i fönstret? Vad är syftet då? Det där var faktiskt ganska snyggt i helheten då. Ja, det blir jättebra. Och så matchar man den här svarta spegeln. Hur kunde det bli så här? Jag har precis skrivit en beskrivning här till min video som jag ska lägga ut ikväll, tror jag det blir. Jag kom på att jag ska lägga till lite taggar också. Om ni vill ha en video där jag visar hur jag redigerar mina videos och allt sånt här. Lite mer såna saker man inte liksom tänker på. Så kan ni gärna gilla den här videon om ni vill det. Nu tänkte jag visa vad Elin köpte på lagen 57. Hon köpte alltså en så jävla fin tröja, men det fanns i min storlek. Den minsta var 158. Det passar inte mig så bra. Alltså så himla fin. Typ den här i sommar med en kjol alltså. Och den här tröja. Och den gröna. Mm. Är du nöjd? Ja. Jo. Fast vad händer då? Vad är det då? Ja. Nej, vad händer inte? Vilka strumpor? Va? Jag plågar mig för. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Jag ska nu dricka detta kaffe. Byta om. Sminka av mig. Sätta mig i bilen. Äta frigs. Lyssna på hög musik. Och ge mig till träningen. Hoppas att ni uppskattade videon. Om ni vill ha en liknande video. Ni gör det när du handlar eller vad som helst. Tryck tummen upp. Kommentera om ni har något videoförslag eller någon fråga. Eller någon härlig kommentar. Ha det så jättebra, så ses vi snart igen. Hejdå!